Det var helt otroligt. Det är allt snart att vinna, men då det är stäpafna så är det är ännu större. Akkurat ner där. Nekon Oscarn och ordentlig gulv och ordentlig skik. Ja, det var god stämning. Helt sikkert. Jag hade Oscarn jocken. Innanför flåbult är det bästa Oscarn och det är som där har stora tack för. Jag spelar otroligt väl. Nu har du en helt sörjande där i det. Du står som vänjar till första linjen, till kvinnlinjen och hur var det ner där runt här? Jag var inte så öljande annorlunda än att spela disträrstand. Jag vet här spelar Arden männer alltid, men nu är det bara mer fokus från milen och så på tamatan är det ganska vara annorlunda, men annars är det svårt något annorlunda. Du tog det stilla roligt. Ja, det man nöjt till. Ja, gick inte så väl att hemma, men det gick det så sannolikt att tikom. Vad vet jag som hur vill du lösa dösten? Vad vet jag som det gjort det rätt i det? Ja, man någon. Ja. Alltså vi får pressa serverna och vi klarar att hålla blocken så vi får gott värspel. Och så kör det faktiskt spel. Så jag går och säger att det är inte för alla möjligheter. Här har du gått mot i början, men så klarar det att ställa blocken lokal och ta blir det otroligt ringt att spela. Jag hin lin. Det hade jag var månaden det. Tiger regulärt bankar jag i örnsätten, men så fått tiger alltså under i tredje sätten. Vad hänt här? Ja, det händer ofta flåpelt. Det tar man vunnit 2-1 och säljer till 2-0. Så får man in till 3. Man har ju trott möjligheter att rätt och jag vet inte om det är psykiskt eller, men det händer otroligt ofta flåpelt att man så tappar ett sätt och så in så får man alltid vinna 4 år. Men så var det tillgängligt helt uppe på toppen efter i fjärde sättet. Hur vet jag? Det var otroligt så det var spännande sätt. Vi var attrut alltså under minst med alltså 1-6 och komma väl vid att nu ta en atskik. Det är alldeles gott. Patchdoin och hinner tar stå och rönte och kämpa i det. Du kom så inte in, men du var klar att komma in. Hur vill du lösa dösten där? Ja, som säger, jag är klar att komma in, men tar spalt nog så väl till det. Det var ju ordan. Men helt SU tar vi bättre. Tar vi mer att tända. Och som jag har sagt nu ofta man ska köra och jökna så mina. Det fick vi så angående. Så vi fick angående jökna mina, det var Vlad och Gunnar och Torvald. Ja, det blev sin moral, ja. Och tar var väl hinna. Tar goda blockade och allt var SU bättre. Vill jag säga. Vi snackar om att kanske ett av huvudmålen och att få blocka en att de gå lägaren nämligen Jon Nilsen. Det är inte kört till det. Nej, allt fink jag in kanske, men Jon han så kallade vidare, han lät färra och han smäckade vidare till han och Jan Peter. Tar spalt ölet väl det helt det. Tar var utlandet tänker jag. Så det ska se vitt. Tar spalt ölet väl det. Så här har det inte gör. Så där vet han rätt vinnare. Det ja. Men nu lite jag ölet väl för i SNU landskapen snä. Hur möter de till gravonner här på? Ja, nu hoppas jag blir som man säger alltså bättre nu är det färre. Nu är det att jag är förmästare och det är det 100%. Tycker att det att göra det som ska till. Ja, det är så helt säkert vi får göra. Nu får jag hem för vi bara köra till rättrum. För att köra vändningar och så blir det nummer 1. Färdigt. Tycker vunnit ju senast att Arnendan här mot nämligen SU hemma i Klaxvik. En 5-sättare. Det klarade dig efter. Jo, det är inte 5-sättare. Det är nog 3-8. Vant det. Då lukkar jag lugga vid sølvmedaljerna och välkommen efter i fotboll som man säger. Det är första för så igen kvart 8-5. Ja, så jag gav 8-5 som så ta för att börja cykla så det är så skäck att ta vill hem efter och man är inte ensam men det är så skäck att ta tur med som man säger att ta efter då. Så nu får jag vänja sig inte så då. Det är vi skott nägt. Nu är fotboll som börjar efter så. Men är väl så här och som man säger jobbar och stollar